Några fler order. Invänta vidare order. Marsch! Invänta order. Framöver. Marsch! Vidare order. Framöver. Redo. Invänta kan order. Inte det, befälhavare. Ja. Ni ber om för mycket. Det går inte, befälhavare. Ni ber om för mycket. Era order. Det är inte möjligt, befälhavare. Det går inte, befälhavare. Order mottagna. Skeppsorder. Det här är ett skepp, befälhavaren. Skepp kommer inte fram där. Det där är torra land, befälhavaren. Går inte, kapten. Inte farbart vatten, kapten. Skepp kommer inte fram där. Går inte, kapten. Skeppsorder mottagna. Avvaktar vidare order. Hissa segel. Skeppsorder. Lägg om kursen. Skeppsorder mottagna. Hissa segel. För segel. Skepp kommer inte fram där. Order. Skeppsorder, kapten. Ja. Gud bevare oss. Herren bevare oss. Generalens manskap. Utan dröjsmål. Ja, befälhavaren. Utan dröjsmål. Ja, befälhavaren. Order. General med manskap redo att stå till tjänst. Order. General med manskap redo att stå till tjänst. Order. Uppfattat. Genast. Något mer? Befälhavare. Hur kan jag stå till tjänst? Utan dröjsmål. Som det behagar er. Ja. Genast. Förändra misstar ni er. Jag kan inte efterfölja detta. Förändra misstar ni er. Ni misstar er. Ja. Jag kan inte efterfölja detta. Dessvärre kan jag inte åstadkomma detta. Jag kan inte efterfölja detta. Förändra misstar ni er.
Inväntar order. Något mer? Framöver. Inväntar order. Förbanden redo. Jag är redo för strid. Ja, befälhavare. Förbanden redo. Förbered mannarna för strid. Anfall! Hej fanan! Förbanden redo. Jag är redo för strid. Förbanden redo. Det är inte möjligt, befälhavare. Anfall! Redo. Inväntar order. Marsch! Några fler order. Marsch! Framöver. Marsch! Jag är redo för strid. Hej fanan! Skeppsorder mottagna. Avvaktar vidare order. Order mottagna. Order. Ajaj, kapten. Skeppsorder mottagna. Skeppsorder, kapten. Lägg om kursen. Skeppsorder. För segel. Avvaktar vidare order. Gå på vatten, befälhavaren. Skepp kommer inte fram där. Inte farbart vatten, kapten. Går inte, kapten. Det där är torra land, befälhavaren. Skepp kommer inte fram där. Det där är torra land, befälhavaren. Det här är ett skepp, befälhavaren. Det där är torra land, befälhavaren. Inväntar order. Bered er. Lättvunna stridspengar. För äran, för fosterlandet, för belöningen. Inte farbart vatten, kapten. Tänk på belöningen, gossar. Tänk på belöningen. Ajaj, kapten!